Välkomna tillbaka till kanalen. Det var ju nu väldigt länge sedan det dök upp en ny film här. Jag vill också med det ha sagt att det mesta som behöver sägas har redan sagts. Ser ni exempelvis animeringen, hur pengar skapas, så inser ni att det som nu händer med ökade socioekonomiska klyftor i samhället, mer repressiv lagstiftning och mer våld, alltså våldsdåd såsom skjutningar, sprängningar och så vidare, det har redan förklarats. Alltså för många, många år sedan så gjorde jag filmer där jag förklarade att det här kommer bli en förväntad bieffekt utav det här pyramidspelet. Och det är lika lite som det har varit en överraskning för mig, så har det varit en överraskning för någon annan som har satt sig in i monetärmekaniken, alltså pengarnas design. Och för väldigt många människor så säger man att ja, men det här hade vi inte kunnat förväntat oss. Eller så påstås det som inte är naiva eller som påstås ha någon form av koll på läget, det är det som alltså vill införa mer repressiva åtgärder på ett problem som vi länge har pratat om och som var helt förväntat. Och lösningen, om man gör en rotorsaksanalys, ligger inte i att införa mer repressiva lagar, utan i första hand så ligger ju alltid lösningen till problemen i rotorsaken. Så länge man symptomlindrar, symptombehandlar det som nu sker ute i samhället, men tillåter roten till dessa händelser bestå, alltså i det valutafinansiella systemets design, så kommer det komma nya symptom. Det vill säga, ifall en människa har vätskebrist, så räcker det inte med att ta en huvudvärkstablett, utan vätskebristen består ju. Det här bör vara mer tydligt för fler människor, så som när Swedbank uppger att deras nettovinst är 63% högre än året dessförinnan. Det här är alltså saker som sker samtidigt som de socioekonomiska klyftorna ökar. Det är alltså någonting som sker samtidigt som vi har enorma nedskärningar i välfärden. Så en sån här nyhet som Postnord till exempel säger nu att ja, man kommer tömma brevlådan varannan dag. Det kanske inte ser så stort ut, men med många, många små steg mot nedskärningar i infrastruktur och i välfärd och så vidare, så blir det till slut väldigt stora förändringar. Vad händer med befolkningen i ett samhälle där man inte har framtidstro och samtidigt också ser att total egoism leder vissa människor framåt? Ja, dessvärre så är det väldigt många människor som också kommer bli mer egoistiska och leva efter devisen av snabba cash och så vidare. Det vill säga stora risker, destruktiva beteenden, alltså på en samhällsnivå, för att tillgodogöra sig själv kortsiktig vinning. Det är väldigt problematiskt att alltså fundamentet för samhället, pengarna som styr ekonomin, att det fundamentet korrumperas när penningdesignen överlämnas till privata aktörer som har alltså enskild vinstmaximering som främsta mål och syfte. Alltså inte samhällsansvar. Samhället går ju nu på knäna samtidigt som det gör hutlösa vinster. Det saknas alltså samhällsansvar när det ser ut på det här sättet. Samtidigt nu så närmar sig också världen en skuldsättning av 100% utav den globala BNP:n. Och USA:s räddningsförsök att hindra bankkrascherna från 2023 genom en ny skuldbärare som de kallar BTFP avslutades ju också 12 månader därefter. Och redan nu den 27 april så har alltså Republic First Bank kollapsat med FDIC, alltså Federal Deposit Insurance Corporation, som räddat kundernas tillgångar uppåt $250,000 med nya statliga garantier, alltså läs lån.
Dessförinnan sköts också dessa kredithaverier upp av Biden-administrationen med nya räddningslån för att försörja landets penningbehov. Men ett pyramidspel kräver också ständigt större insatser för att inte haverera. Och ändå havererar ju till sist med stora ekonomiska konsekvenser för det i botten. Den här gången med Republic First Bank så handlade det om 667 miljoner dollar i kostnader för FDIC. Alltså havererade finansiella tillgångar som försäkrats med nya lån, alltså statliga lån. På samma sätt kan privatekonomisk överskuldsättning också flyttas till statlig överskuldsättning som vi ser nu. Och i Sverige även till kommunal överskuldsättning. Så det är ett ständigt friserande mellan statligt, kommunalt, privat och mellan företagen. Det här har ju till och med gått så långt i Sverige att inkassobolaget Intrum själva har hamnat på inkasso. I mitten på mars hade det en nettoskuld på 23 miljarder, så till och med indrivarna är överskuldsatta och på väg mot konkurs. Det är själva fast i en egen skuldkris, och det borde väl säga allt. Och apropå frisering så gav de sin vd nästan 7,5 miljoner kronor i bonus, och det här kallar man en så kallad marknadsmässig ersättning. Det är också ett fint ord. Ett ord som kanske är till för att i PR då få människor att inte ifrågasätta vad det handlar om. Men samtidigt så är det här också bara toppen på ett isberg. Bara det att pengar i sig skapas inom skuldsättning och kräver dessa absurditeter är ju en varningsflagga stor nog att få de flesta med ett IQ större än skonumret att tänka, vad mer har det ljugit om? Om inte ens det här systemet med pengar bygger på annat än förtroende, inte på medvetenhet. Ta bara det faktum att en riksbankschef, alltså vår första vice riksbankschef Anna Breman, band sin bolåneränta innan hon själv beslutade om att höja styrräntan. Samtidigt, pengarna, de digitala pengarna, skapas ju i storbankernas datorer vid låntillfället. Så det är ytterst där den ekonomiska makten ligger. Men man kan ju fråga sig också då, finns det någon intressekonflikt mellan människors privatekonomi och deras yrkesroll? Till exempel vid förra EU-valet kom det ju exempelvis fram att rösträknare och valkontrollanter kan ha ekonomiska intressen i att ett visst parti med dess politik vinner utan att det kontrolleras. Som sagt, det är ändå så att bankernas pengar, och det är privata storbanker, det är så att bankernas pengar styr den ekonomi som kontrollerar politiken. Men nu, i det här läget, i Sverige, så behöver det alltså tydligen gå så pass långt att SVT gör en satsning som heter Herr Talman, som är alltså en dockteater konstruerad för att människor ska fatta det hela med politiska marionetter och verkliga makthavare. Nåväl, ett stort tack för att ni lyssnade. Vi kommer att ses snart igen. Ta mycket väl hand om er. Och dela gärna filmen, prenumerera på kanalen, kommentera och gilla markera. Nåväl, vi ses snart igen. Ta hand om er.